Hej, jag ska hjälpa dig lösa den här uppgiften där du ska gå från en jämviktsekvation till en reaktionsformel. Och jag visar först själva tanken. Och den här jämviktskonstanten, den är alltså beroende av koncentrationer. Det är det vi visar med de här fyrkantsparenteserna och ett visst antal av de här ämnena också. Och vi tänker oss ungefär så här att det är det som är produkter som finns ovanför och det som är reaktanter som finns nedanför. Men i en jämviktsreaktion så sker förstås reaktionen åt båda håll. Så produkterna är reaktanter och reaktanterna är produkter också. Men om vi tänker oss i det här på det här sättet så kan vi alltså se att det som vi har här nere är det som är reaktanter och då ska de finnas i reaktantledet om vi säger att det skulle se ut på det här sättet. Det blir lite lättare att hålla reda på vilken som är vad, även om det nu är så att de här produkterna också kan reagera och bilda reaktanter igen. Översätter vi det här till det här för att se på just den här reaktionen så ska vi alltså tänka att de här nere i nämnaren, det är reaktanterna. Och då skriver jag upp dem. Jag struntar i de här siffrorna just nu och så skriver jag upp att jag har NH3 och O2. Och sen har jag ju då de som är produkter, som jag kallar dem för. Vi börjar med att göra så där. Så ska jag sen då försöka sätta in de här siffrorna på något vis. Och det de här siffrorna visar är hur många av varje ämne jag behöver ha. Och det innebär att den här fyran här uppe, den bör alltså återfinnas här nere. Och den här vattnet, den bör alltså finnas 6 stycken av. Och ammoniaken bör finnas 4 av. Och syrgasen finns det 5 utav. Varför ser det ut så här? Jo, vi kan alltså tänka oss att vi behöver ha så här många ammoniakmolekyler och så här många syrgasmolekyler. Och de behöver på något vis kollidera med varandra och reagera för att det ska bli en reaktion. Och genom att ställa upp det på det här viset, där vi får höja upp syrgas till exempel med 5 beroende på att vi har 5 stycken enligt reaktionsformen, då kommer vi matematiskt att tillfredsställa det och se till att vi får ett rätt k-värde. Så på det här sättet så har vi ställt upp den här jämviktsekvationen.